Hjärnan tar ständigt emot information från vår fysiska och sociala omvärld för att identifiera eventuella hot och skydda oss från dem. Hjärnan vill ha visshet och tycker om att känna sig säker genom att veta vad som väntar. Att kunna förutse framtiden har med vår överlevnad att göra, och hjärnan är programmerad för att kräva en hög grad av visshet. När vi levde på savannen behövde vi ligga steget före och kunna förutspå vad som väntade härnäst. Genom att förutspå kunde vi snabbt upptäcka eventuella hot för att kunna agera och ta oss till säkerhet. Man kan säga att hjärnan fungerar ungefär som en spåkula när den navigerar bland all information som den tar emot. Väldiga neuronresurser ägnas åt att förutsäga vad som ska hända i varje enskilt ögonblick. Vi inte bara hör och ser vad som ska komma, vi förutspår vad vi ska få höra och se. Ögonblick för ögonblick. Hjärnans förmåga att förutspå hänger ihop med att den hela tiden letar efter mönster i det vi ser och upplever. Hjärnan tar emot mönster från omvärlden. Mönstret lagras som minnen. Hjärnan kan sedan göra förutsägelser genom att kombinera minnen med vad som händer just nu. Med hjälp av mönster kan vi fylla i luckor, dra slutsatser och skapa oss en helhetsbild trots att det saknas information. Hjärnan försöker förbereda oss på vad som komma skall. När hjärnan har svårt att förutse vad som komma skall, när vi har för lite eller oklar information, orsakar det starka reaktioner i det limbiska systemet. Osäkerhet om framtiden och bristen på kontroll uppfattas som ett hot. Det skapar oro och rädsla, och det kan generera en allmän ifrånrespons. Eftersom vi inte alltid förutspår rätt, tolkar hjärnan i högre grad det du ser som ett hot än som en belöning, eftersom det är bättre att fly än illa fäkta. Att vara osäker är detsamma som att inte kunna skapa sig en fullständig karta över situationen. Och när det saknas bitar känner du dig inte lika bekväm som när kartan är komplett. Som du vet vill hjärnan kunna tänka framåt och föreställa sig framtiden. Inte bara i varje ögonblick, utan på längre sikt. Det finns flera faktorer som skapar osäkerhet. Okej, då tänkte vi att vi skulle ta en liten rast. Ja, ni vill väl ha rast? Eller, vi tar en bensträckare. Bensträckare upp all... En brain break? Nej? Ja, så du vill gå på toa? Vi går på toaletten. Alla får gå på... Alla behöver inte gå på toa. Bara de som behöver. Och vi stannar här inne så att det inte blir... Vill ni gå ut? Ja, frisk luft. Klart ni ska ha frisk luft. Gå en lite frisk luft. Men kom tillbaka in sen ganska snart. Uff, jag vet inte. Jag tycker klockan är så... Vi kör igång. Sitt ner allihop. Alla sitt ner. Eller? Ja. När du upplever att något är rörigt, något är oklart, du inte vet vad som gäller eller du inte vet vad som förväntas av dig. När vi inte kan förutse hur en situation kommer att bli går ett larm till hjärnan att skärpa uppmärksamheten, vilket skapar en ifrånrespons. Det räcker med bara en aning oklarhet för att tända amygdala, vår stressmotor. När vi känner ovisshet kommer vi att lägga ner massor av energi på att skapa visshet. Det minskar inte bara vår förmåga att fokusera, utan gör oss också riktigt trötta. Effekten av ovisshet blir alltså att vi får svårare att fokusera, förstå, fatta beslut och memorera. För att skapa säkerhet behöver du ge hjärnan kontroll. Så mina vänner, nu är det dags för rast. Vi tar 10 minuters rast. Alla lämnar klassrummet. 9.30 återsamlas vi. Och då ska vi börja läsa det första avsnittet i kapitel 3. Okej? Kontroll kan skapas genom tydlighet och klarhet. Att få tillräckligt med information. Upprepade budskap. Ärlighet. Skapa säkerhet kring mål. Ramar och regler. Konsekvenser, ansvarsfördelning, arbetsuppgifter och förväntningar. En känsla av belöning uppstår när behovet av visshet uppfylls. Förmågan att förutspå och sedan erhålla data som stämmer med vad vi har förutsett genererar en allmän tillrespons. Det är förklaringen till att vi njuter av sysselsättningar som sudoku, korsord och patiens. Mm. Jag visste att det skulle stå en bok här. Yes, där satt den. Om och om igen kan forskarna se att känslan av kontroll över en stressfaktor ändrar dess effekt.
Frontalloben försämras när vi tappar kontrollen. För frontalloben bestämmer själv om vi har kontroll eller inte. Till och med när vi inbillar oss att vi har kontroll behåller vi de kognitiva funktionerna. Själva uppfattningen om att vi har kontroll är en betydelsefull drivkraft i vårt beteende. För att bli medveten om andras känslor och upplevelser är det ofta intressant att börja med att bli medveten om sina egna. Hur gör du för att skapa säkerhet? Listor, schema, planeringar. När upplever du den osäkerhet som det innebär att inte veta? Och vilka saker gör att du känner osäkerhet?